3178, 3178. Vad fick jag för? Den här frekvensen i bruk, is the frequency occupied? CQ44, Sigurd Martin 6 Orban portabel, SM6 Orban portabel, CQ44. CQ44, SM6 Orban portabel, Sigurd Martin 6 Orban portabel, CQ44. CQ44, CQ44, Sigurd Martin 6 Orban portabel, SM6 Orban portabel, CQ44. CQ, CQ44, CQ44, SM6 Orban portabel, Sigurd Martin 6 Orban portabel, CQ44. SM6, Vassemilla. Trevligt, en trippel Thomas. SM6, nu ska vi se, frekvensen kom åt skogen där. Så där gör vi. SM6, Yngve Olav Wilhelm. 5, 9 i 35, 69 björnare. Åsen, kom. Jajamän, det var QSL på det. Det var QSL, det är rätt så nära mig där då, ja. Ja, du får 5-9 tillbaka där, lyckat. 5-9 får du tillbaka, kom. Ja, tack för det Thomas. Ja, kul att köra dig från alla tre områdena här idag. Nu blir det definitivt inget mer. Nu är det bara hemgång som hägrar efter detta. 73-44. Jajamän, det kan du behöva och torka upp lite. Det har säkert regnat på dig också där. Ja du, jag har en flaska varm glögg i väskan. Den har jag glömt av. Den ska vi plocka fram. Tack för tipset. SM6 Orban portabel. SM5 Olle Adam David. SM5 Olle Adam David har vi väl också kört i alla tre områdena idag. 5-9 i 35-69. Kom. Tack så mycket för tre områden. Du är 5-9 tillbaka. Ja, radio, radio. Tack så mycket. 7-3-44 och sista platsen idag, ja. SM6 Orban portabel. SM7 Helge Peter Kalle. Tjena Uno, SM7 HPK 5-9 i 35-69, kom. Tack för det Rickard, 5-9 med plus i kanten, inga problem alls. Tack ska du ha för idag, 73-44. Alldeles lysande, tack så mycket Uno, 7-3-44, Sigurd Martin 6 Orban portabel. Ja, vi börjar med DXen. SM3 Cesar Erik Rudolf får 5-7 i 35-69. Janne, kom. SM3 Cesar Erik Rudolf 5-7 i 35-69. Kom. Ja, jag fick 5-7. 5-7. QSL där. Du får, ja, du får bara 3-1 av mig. 3-1. 31. Kom. Ja, Roger. 3-5-6-9. 35-69. Roger. Område 3569, 3569, QSL, Janne. 3567, sa du det? Ja, 9, 3569. 3569, 3569. 3769, var det så? Ja, 3569, kom. 3569, 3569, 3569, kom, kom. Ja, 3569, 3569, är det okej? Okay? Ja, roger, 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 QSL, QSL. Okej, okay, tack så hjärtligt, 7344. Tack Janne, sen hade vi SM6 Helge Olle Cesar, 59 i 3569, kom. Ja, tack ska du ha Rickard, du är 59 i Ökrum också. Ja, tack så mycket. Du har lite mycket kompression på, tror jag. Det är nästan hört och svårt att höra vad du säger fast du är stark. Kom. Ja, okej. Okay. Det är jag som drar här inne i micken framifrån. Nu blir det bättre, tror jag. Ja,
Ja, lite grann. Nu låter det skarpt och fint i alla fall. Tack för det. 7344 SM6 Urban Portabel. Ja, vi hade Christer i alla fall. David Xerxes Rudolf med femma på. 5-9 i 35-69, kom. Ja, hej Henrika. Du får 5-7, kom. Jajamän, tack för en trippel. SM6 Urban Portabel. Adam Portabel. Ja, hej Kjell. 8 Sigurd, 5 Adam Portabel. 5-9 i 35-69, kom. Ja, jättekul där. Tack så mycket för 5-9 i 35-69. Du är 5-9 tillbaka i 0-1-1-7 och Anneli hälsar här, kom. Ja, trevligt. 0-1-1-7. Kanonstark här nere i Jonsered Partille. Hälsa tillbaka till Anneli. 7-3-44 och lycka till. 7-3-44. Och köra hårt nu så du återtar platsen. SM6 Urban Portabel. Ja, 5 Bertil Erik Yngve. 5-9 i 35-69, kom. Ja, radior, tackar. SM5 ja, nu blev det fel. SM6 Urban Portabel, CQ44. SM7 Filip Erik Johan, 5-9 i 35-69, kom. 5-9 tillbaka, 7-3-4. Tackar, QRZ. SM5 Yngve Sigurd Ludvig, 5-9 och Christer i 35-69. Tackar, du får 5-9, 7-3-44. Tackar, SM6 Urban Portabel. SM7, SM5 Bertil Rudolf Gustav, 5-9 i 35-69, kom. Jag ger 5-5 tillbaka, 5-5 Rickard, kom. Lysande, tackar. SM7 Filip Ivar Gustav, 5-9 i 35-69. Ja, tack för det. Du får 5-9 tillbaka. Tackar, Sigurd Martin 6 Urban Portabel. Vi hade någon portabel, kom igen. Ja, Sigurd Martin 3, Wilhelm Erik Helge Portabel. Du får 5-9 i 0041 0041, kom. Oj, en riktig, tack för den Andreas. SM3 Wilhelm Erik Helge Portabel, 5-9 i 35-69, kom. Tack för det, kul med nya rutor här. 7-3-44. 7-3-44 och vi går till Askersund. SM4 Kalle Ivar Petter, 5-9 i 35-69, kom. Det finns Rickard, du är 5-9 plus här uppe. Du går så starkt så det är inte klokt åt det. 7-3-44. 5 watt och dipol 10 meter upp är det för tillfället. 7-3-44, SM6 Urban Portabel. SM5 Cesar Bertil Niklas, hej igen Lennart. Du är 5-9 i 35-69, kom. Ja, inte 0-80 för det är också 5-9. Tack för tippen. Ja, det var nästan så jag tänkte säga det. Tack för det. 7-3-44. Och vi hade SM6 Xerxes Wilhelm Bertil, tror jag. 5-9 i 35-69, kom. Du får 5-9 tillbaka från SM6 Xerxes Wilhelm Bertil, Bengt i Törreboda, kom. Tack för det, Bengt. 7-3-44. SM6 Urban Portabel. SM6 Tore, Peter Johan. Johan, Gustav, Gustav. Ja, vi börjar med DXen. SM3 Johan, Gustav, Gustav. 5-9 i 35-69, kom. Roger, 5-9 tillbaka, 73. 73, sen tar vi Mats, SM6 Tore Petter Johan, 5-9 i 35-69. Jajamän, hallå Jan-Rickard, tack för det. Du får 5-9 plus tillbaka från Götene, går som ett spjut. Ha det bra, 73-44. 73-44, tackar. SM6 Urban Portabel. SM6 Bertil Petter Xerxes. Ja, SM6 Bertil Petter Xerxes, 5-9 i 35-69, kom. Ja, det är kusen. Hej Rickard igen. Du får 5-9 tillbaka plus också så det knakar om det. Ja. Du går i 3, 5, 6, 9. Är det kusen? Ja, det är Roger. Det är Roger. Ja, det är trevligt nu när det börjar bli kväll här och vinter och allt möjligt. Då blir konditionerna riktigt bra. Nu ska vi hälla upp en ordentlig mugg glögg här. Tack så mycket och 73-44. SM6 Urban Portabel. Ja, där hade vi väl Solveig, tror jag det var, portabel. Sigurd Adam, 5 Yngve Ludvig Rudolf, portabel. 5-9 i 35-69, kom. Du får 5-9 i 0-3-7-6, kom. Ja, lysande. Jag vet inte hur du gör, men du är mycket starkare portabelt än hemifrån, kom. Det är självklart. Vi har inga störningar här ute i skogen, kom. Ja, de kanske stör på sändningen också. 73-44. 73-44. Sigurd Martin, 6 Urban Portabel. Vi tar Walter först. Sigurd Adam 7, Adam Ivar Yngve 5-9 i 35-69, kom. Hej
dåligt på dig du, och god afton. Du är 5-9 också här i Gullaskruv. Det går så det ryker. Kör så, du kör hårt hör jag. Så att 35-69 har jag loggat nu och du är med här. 73-44. 73-44, SM6 Orban Portabel, CQ-44. Ja, vi hade Christer, Sigurd Aram 4, Adam, Z, Cesar, 5-9 i 35-69, kom. Ja, så det är Urban du, eller Rickard menar jag. SM6 Urban, den blandades ihop lite grann du. 5-7 får du om jag är utanför Karlstad så kan jag berätta att jag har nått 500-gränsen idag du kom. Ja, grattis, kul Christer. Ja, det är många som kallar mig för Urban så att jag accepterar det fullt ut, det blir enklare så, hej. Ha det gott, vi hörs, SM6 Urban Portabel. Filip Olof Ivar med nolla. Får 5-9 i 35-69, kom. Tack för 5-9 i 35-69. 55 till dig från Örjan i Järna, kom. Ja, QSL Örjan, tack så mycket för 55. 73-44 från Sigurd Martin 6 Orban Portabel. CQ-44, Sigurd Martin 6 Orban Portabel. Hej igen Lars, SM3 Johan, Viktor Johan, 5-9 i 35-69, kom. 69 och 5-9, du får 5-7, Rickard, kom. Alldeles lysande, tack så mycket Lars, 73-44. 73-44. Sigurd Martin 6 Urban, portabel. Sigurd Adam 7, Adam Urban Helge. Sigurd Adam 7, Adam Urban Helge, 5-9 i 35-69, kom. Roger, tack så mycket för det. SM6 Orban Portabel. SM4 David Yngve. Det var SM4 David Yngve. Tack för svaret. 5-9 i 35-69, kom. Ja, tack själv för svaret. SM6 Orban, du är också 5-9 här hos mig. Namnet är Rolf och QTH är Hammarö. Och jag vill bara konfirmera området 3569 QSL. Ja, det är Roger. Det är Roger. Björnare Åsen i Partille-Jonsered, kom. Ja, okej. Okay. Ja, det är kul. Det är full rulle här idag förstår jag. Och när jag ska köra dig här nu sen så ska jag gå och ta en kopp kaffe. Hej då så länge. Det gör du rätt i. Jag sitter och dricker glögg. Lätt glögg förvisso, men det var väldigt, väldigt gott här nu. I uppehållet med det här regnet. Jag sitter faktiskt under en gran här. Mycket trevligt i vägkanten. Det är sånt stup nere i det här området. Så jag fick sätta upp antennen precis på gränsen här. Så det var mycket natur i det här området. Ha det gott. 73-44 Rolf. Ja, det är härligt att höra att det finns friluftsmänniskor. Och bättre vara på våra tryck om man var stugsittare där. Hej, hej. Ha det så bra där då i vägkanten. SM6 Urban, SM4 DD. Hej hopp. Ja, 73-44. Sigurd Martin 6 Orban Portabel i 35-69. SM7 Erik Helge. Ja, en till trebandare håller jag på att säga. Trepoängare i alla fall. SM7 Erik Helge 5-9 i 35-69. Ja, det tackar vi för. Du är 5-9 i 35-69. Du får 5-9 tillbaka här i Fontaberg. Tackar. Sigurd Martin 6 Orban Portabel. 5-6 Cesar Yngve Johan. Där hade vi Sten också, SM6 Cesar Yngve Johan, 5-9 i 35-69, kom. Tack för det, du får 5-9 tillbaka, 73 och tack för kontakten. 73-44, Sigurd Martin 6 Orban Portabel. SM5 Yngve Sigurd Olof Portabel. SM5 Yngve Sigurd Olof Portabel, jag har en stark känsla att du sitter i 0371. Du får 5-9 i 35-69, kom. Ditt antagande är alldeles riktigt. 376 sitter jag i och du får 5-9 utav mig, kom. Ja, sa du 376, kom? Ja, det är Roger. Ja, så du och Solveig sitter i olika områden, kom. Nej, Solveig sitter också i 376, som du kanske missuppfattar henne, kom. Ja, tusan, i alla fall på pappret. 371 skrev jag. Men vad bra, då har jag korrigerat bägge två till 376. Ja, tackar så mycket för detta och lycka till med aktiveringen. Ja, 73-44. 73-44, SM6 Urban Portabel. SM6 Erik Urban Helge. Ja, där hade vi SM6 Erik Urban Helge. 5-9 i 35-69, kom. Tack för att du svarade. Du är 5-9 i Törhåll. Det var faktiskt lite bättre från dig tidigare idag. Ja, Roger. Tack så mycket. 73-44 från SM6 Urban Portabel. Tore Johan.
Janne Norrköping, SM5 Tore Johan Helge, 5-9 i 35-69, kom. Tack för det, du är 5-9 också, hejdå. Tackar, Sigurd Martin 6 Urban, portabel. SM6 Erik Urban, Johan. SM6 Erik Urban, Johan, jag har nog 17 blandat ihop er någon gång förut, du och Erik Urban Helge. 5-9 får du i alla fall, i 35-69, kom. Ja, tack för det. Hej på dig, Erika. 35-69. Du får 5-9 tillbaka. 73-44. Ja, 73-44. Tack så mycket. SM6 Orban portabel. CQ-44. SM6 Orban portabel. Ja, vilken är du i? 35-69. Björnare Åsen, kom. Ja, det har jag väl inte kört, säger jag. Nej, det har jag inte. Det var 35-58. Det var SM7. Det är okej. Ja, vi har inte kört, det har vi inte. SM7 David, Z David. 5-9 i 35-69, kom. Ja, det var kraftigt QSB. 35-69, 3-5-69, kom. 3-5-69. Roger, Roger, Roger. Tackar för det. 7-3-44. Sigurd Martin 6 Urban portabel. SM7 David Ivar Erik. SM7 David Ivar Erik 5-9 i 35-69, kom. Ja, QSL, kul att höra dig igen. 5-9 tillbaka, kom. Tackar för det. Tack detsamma. 7-3-44. Sigurd Martin 6 Urban portabel. Ja, 5BLG. Han du loggar mig nu. Om jag han loggar dig. Jag loggar dig för 10 minuter sen, kom. Ja, det jag menar. Jag tyckte du var så jäkla snabb där med SIG, så jag tänkte nu missade du mig, men det gjorde du inte. Grattis! Nej, ni hörs bra här faktiskt, så att det är väl snarare jag som får ta det lite långsammare. Ja, det är gott Ulf, tack så mycket. 7-3-44. Lite en extra svångrem jag la på där bara. Ja, men det är bra. Hellre det än att du inte finns i loggen när man kommer tillbaka. Jag brukar ju sitta tills det dör ut, så att ingen fara. 7-3-44. Det jag menar, bra. Hej då! QRZ, SM6 Urban portabel. SM5 Ivar Z Sigurd. Där hade vi Bertil, tredje gången gilt. SM5 Ivar Z Sigurd, ska det vara Bertil skriver jag här. Ja, det måste varit på grund av namnet. Ivar Z Sigurd, 5-9 i 35-69, kom. Ja, tack för det, Rickard. Det går jättefint ifrån dig. Du får 5-9 från mig nu. Ja, tackar så mycket. Sista området idag, så vi hörs nog inte mer idag i alla fall. 73-44 från SM6 Urban portabel. Ja, då ska jag tacka för idag, Rickard. Hej då. Ja, det är samma Bertil. Hade aldrig åkt ut om det inte hade varit så många som ropade in HI. 73-44 från SM6 Urban portabel. CQ-44, Sigurd Martin 6 Urban portabel.